Ja,
Isaac, Isaac. Axel, Axel, fais gaffe. Tire, fais gaffe, montez en ligne. On jamais en ligne. La défense. Et vite. Mettez-le dessus, faut que tu leur parles. Reste à rien de foutre sinon. Tu t'avances. Bon, Henrik! Bon, Henrik! Blanc-Fischfort!
Och framåt killar, framåt! Tempo! Hela gänget! Ja, det är något sånt där. Jag börjar, ja, det är typ 5 minuter. Filmningen börjar några minuter innan. Den är på 23. Ja, det är mer än 13 minuter kvar. 5 minuter. Det är nog 7 minuter kvar. Thank you.
Come on!
Axel Andreas! Tänk på vinden! Thank you.
13! Killar, så ska det se! Mycket bättre, grabbar! Kör mycket igen! Bättre! Nu börjar ni spela tillsammans! Det är helt lag nu! Det är ett lag, grabbar! Men jaga tillsammans! Fortsätt så, grabbar! Kom igen!
Kör de kortare? Det är bara 25 minuter.